Hej! Här kommer jag med en ny boxprenumeration. Den heter Look Incredible, inte att förväxla med Look Fantastic. Och den här, jag satt och letade på nätet och hittade den här efter mycket om och men. Jag var jättenära att prenumerera på en annan, men jag lyckades inte liksom få fatt i den. Den här var ganska dyr. Och jag kan väl skriva här nere vad den kostade och sådär, för jag kan inte komma ihåg det på rak arm. Den här kommer varannan månad och den här är från England, eller Storbritannien i alla fall. För det står att det är värt 72,99 i pund, de här sakerna. Look incredible, feel gorgeous. Liten annan, oj, sticker ut lite här, men ni ser det, en liten som en rosett med ett litet hjärta på och så. Så jag ska berätta lite grann vad jag fick i den här lådan, som var då första. Och det här är inte, här locket är inte som man tar av, utan det är som en liten, en sån. Och det luktar otroligt mycket i den här. Och det luktar sån här, ja, lavendel helt enkelt. Och det kommer från den här. Det är en ögonmask med sån här snodd på. Och den här är full med, jag gissar på lavendelblommor då eller någonting. Det är små, känns som små, nästan små kulor, men det kanske är lite både och, lite lavendel. Och så är det små elefanter på med gul bakgrund. Det är lite söt sådär. Jag använder aldrig såna här ögonmasker, men det kan ju vara kul att prova. Den här heter Harlequin Savannah Eye Mask Twin Pack. Så det är två stycken. Och den ska vara värd 16 pund. Och den ska få en att känna sig avslappnad och ostressad, eller hur man ska uttala det. Savannah Lavender Filled Eye Mask ska lugna och lugna psyket och hålla starkt ljus borta förstås. Och sen så är det ju det här med lavendel. Det ska ju också vara lugnande. Den här är väldigt stark, så jag undrar om det verkligen är så lugnande. Jag håller på att jobba på en lavendelolja som också ska få en att sova bättre. Inte vet jag. Men två stycken var det i alla fall. Så att vi får se. Testa det. De luktar otroligt mycket som sagt. Sen har vi någonting. Flora Pie. Eller Florapy. Jag vet inte hur man uttalar det här. Det är två masker. En som heter Chamomile Patchouli. Och den ska också calm, soothe and unwind. Det är någon form av sheet mask. Och den ser ut sådär. Och sen är det en som är Sunflower Lemon. Från samma märke. Och vad står det om det då? De ska vara värda 16 pund tillsammans. Det är väldigt dyrt med sådana här sheetmasks. 80 spänn nästan. Och det står massa här. Oj. Jag ska prova dem. Det verkar vara. Den ena är Light and Bright and Condition. Och den andra var Calm, Soothe and Unwind. Så de har lite olika syften då. Det blir ju spännande. Och se om de passar ansiktet. Det är det jag alltid har ett problem med. Sen har vi någon liten pennaktig sak. Och det kommer från Caress tycker jag att de säger i USA. Caress quercetin and oak quercetin. Jag vet inte 17 vad det är för någonting. And oak anti-aging eye primer. Och det är så roligt. Jag hade precis tänkt att jag skulle köpa en ny eye primer, vilket jag redan har gjort, och så kommer den här. Typiskt. Det tar ju väldigt lång tid att göra slut på en eye primer. Den här är 4 ml, så den kanske inte är så jättestor. Men den är värd 7,99 pund. Den ger 360 graders smooth canvas. Omkring ögonområdet. Crease proof, long lasting concealer wear. Shadow and concealer wear. Jaha, man kan ha den uppe och nere. Det är ju lite intressant. Och den verkar ha någon sorts, ja, lite rosa-aktig ton på den. Så det är lite färg på den. Förlåt, nu har jag lite, nej, ni kan inte se den. Sen är det en mascara som heter Rosie for Autograph Mascara RRP.
Den är värd 15 pund. Rose Huntington Whiteley. Whiteley. Är det någon samarbete med? Okej, okay. Den kommer ju inte jag prova. Dream Big Lashes. Jag vet inte alls vad det här är för märke. Eller någonting, om jag ska vara helt ärlig. Den ser ut så där förpackningen. Ska vi se om den inuti ser likadan ut. Yes. Den här kommer jag ju ge bort. Så jag kan tyvärr inte återge. Jag vill ju inte öppna den heller, såklart. Okej. Okay. Och sen är det en sak till. Det sista. Och det är en liten palett från något märke som heter Ardere. Flawless Highlighter. Aha. Värd. Det står RRP. Är jag helt knäpp eller? Ja, jag vet inte vad det betyder. 18 pund. En duo. Say hello to the softest, most buttery highlighter you'll ever use. Okej. Okay. Så här ska jag visa. Ser ut på utsidan. Jag har aldrig hört talas om det här märket. Det är Ardere. London. Ett brittiskt märke i alla fall. Och så ser den ut så här inuti. Förlåt att jag bländar. En liten spegel som faktiskt är på. En liten klisterlapp på. Och så är det en ljusare och en mörkare. Men de var otroligt lika varandra. Det vill se. Ska vi sätta dem på några ställen. Jag tror att ni ska kunna se dem. De ser fina ut. Det är båda lite guldiga. Den ena är lite mörkare och den andra är lite ljusare. Där. Highlighters är ju väldigt svåra att visa. Men jag ska prova hur de funkar. Hoppas att det är något bra. Det var lite snabbt. Bara en. Är det någon av er som har provat den här lådan? Vet ni något om den? Jag ska försöka komma ihåg att skriva ner till här lite grann. Var jag hittar den och sådär. Så får vi se. Jag återkommer när nästa låda kommer. När jag har provat de här produkterna. Ha det så bra. Hej då.